Sådär, god morgon. Välkommen till ytterligare ett morgon-yoga-pass med Adam. Vi fortsätter med passet vi började igår. Yoga-pass för kreativitet, lite mer meditativ karaktär kanske. Så vi kliver rakt in. Vi gör oss redo. För ihop handflatorna. Handflatorna ihop. Tummarna in mot bröstbenet. Ryggen växer sig rak och sträckt. Axlarna sjunker ner, hakan in sjunken, fokus i tredje ögat, långa djupa andetag. Bara sitt några andetag. Känn hur magen faller framåt när du andas in. Sjunker tillbaks in i din kropp när du andas ut. Känn hur du kan slappna av också i ansiktets alla muskler. Inte minst i dina käkar. Överkäkar, underkäkar. Dina tänder, tungan. Allt jämt de långa, djupa, jämna, avspända andetagen. Du kan känna hur avspänningen faller ner i din kropp. Genom din kropp, ut i dina ben. Och hur du kan landa i centrum av dig själv. Morgonens yogapass innehåller en hel del också affirmationer, alltså att du målar upp visualiseringar. Det är också ett sätt att träna. Och att komma i kontakt med den del av dig själv där som är gränslös. I ditt sinne, i dina tankar kan du nå vad som helst. Resa fram och tillbaka i tiden, skapa stort och smått och oändligt. Använd helt enkelt din fantasi, din kreativitet. Det är ett par gemensamma andetag innan vi kliver in i passet och vi andas in. Andas ut. Andas in. Och ut. Och andas in för att börja. Om namo gurudev namo. Om namo gurudev namo. Andetag in. Och landa en kort. Andas ut. Vi kommer till den första uppvärmningsövningen. Fjärilen. Vi sätter ihop fotsulorna mot varandra. Om du vill kan du stanna kvar på kudden eller hoppa ner om du känner för det. Fläta upp dina fingrar, liksom tryck ihop tårna med handlovarna, räta ryggen och börja flaxa med dina knän upp och ner. Långa djupa andetag. Insatt. Utna. Fokus i tredje ögat.
Ja, vi tar ett djupt andetag in, andas in, stanna upp med knäna. Håller andan, gör rotlås. Andas ut. Kommer ur ställningen och vi kommer direkt in i passet. Det kommer också vara lite längre tid i de olika positionerna. Vi hittar in i den första, Gurpranam. Sätter dig med baken på hälarna, särar på låren. Viker ner över kroppen, sätter ner underarmarna, handflatorna ihop. Vandrar fram med dessa, vilar ner pannan mot madrassen. Baken ner mot hälarna, handflatorna tätt ihop. Blir det jobbigt här för pannan så kan du vila dig mot en kudde. Om det känns bättre för dig. Härifrån nu börjar andas långa djupa andetag. In och ut genom näsan. Och du ska nu visualisera att du har regnbågens färger liksom skjuter ut från ända ner från rumpan ända upp till hjässan, utspritt som en solfjäder ungefär. Har du regnbågens alla färger. Längst ner har du rött, sen orange, du har gult, du har grönt ungefär mitt på ryggen vid hjärtat. Blått vid halsen, blålila uppe vid ögonen och blåviolett, förlåt, och violett längst upp på hjässan. Så nästa gång du andas in, tar ett djupt andetag in. Håller andan. Visualiserar nerifrån baken, har det röda ljuset som växlar lite högre upp på din kropp till det orangea. Lite högre upp till gula, lite högre upp till gröna, lite högre upp till blåa, lite högre upp längst ryggraden, det blåvioletta, längst upp på hjässan, det violetta, strålar ut i oändligheten. När du andas ut så löses alla färger upp. Och du andas in. Håller andan, visualiserar igen. Färgerna likt en solfjäder i regnbågens färger växer ut från din ryggrad, ut i oändligheten. Röd, orange, gul, röd, blå, blåviolett, violett. Andas ut, alla färger blandas ihop i ett enda vitt sken. Du börjar om, andas in. Håller andan, visualiserar. Rött, orange, gul, grönt, blått, blåviolett, violett. Se det framför dig, ungefär som du skulle se dig själv från sidan. Andas ut, låt alla färger blandas upp. Och fortsätt på detta sätt. Låt ställningen göra sitt, gravitationen gör att du liksom faller djupare och djupare in i ställningen, sträcker ut, släpper taget. Gör andningen och visualiseringen. Vi fortsätter en liten stund till.
Och nu nästa gång du andas in, ta ett vanligt andetag, ta hjälp och stöd av händerna. Vi reser långsamt upp. Över kroppen, försiktigt, försiktigt kommer vi upp. Låter blodet rinna tillbaks i våran kropp. Sitter några andetag i klippställningen. Slappnar av i axlarna, bara låter allting landa på plats igen. Härifrån kommer du försiktigt ur ställningen. Vi ska sträcka ut våra ben framför oss, sätta oss på madrassen. Vi går direkt in till nästa övning. Som också den kommer att innehålla en visualisering. Men vi börjar med att sträcka ut benen framför oss. Sätta händerna bakom. Handflatan i. Fingrarna ifrån oss. Lyft upp bröstkorgen. Kreativitet är oftast kopplat till halschakrat och halsen. Så du för nu huvudet bakåt. För huvudet bakåt. Och öppna upp i halsen. Börja andas kompletta djupa andetag. In genom näsan, magen ger sig fram som fortsätter att expandera upp bröstkorgen på andetaget. När du andas ut, tvärtom, bröstkorgen sjunker ihop. Lämna tillbaka till magen som sjunker in och du avslutar med att lätt dra in naveln mot ryggraden så att du får verkligen ett komplett andetag. När du andas in, föreställer att du från toppen av huvudet tänder som en ljuskägla som kastar sig bort i oändligheten. Och den här ljuskäglan får näring från din inandning. Och när du andas ut löses också den upp för att sen börja om igen när du andas in. Och du behöver inte ha bråttom innan igen. Andas långa, djupa, jämna andetag. Tänd upp som från toppen av huvudet från hjässan. Det här ljuset, ljuskäglan som kastar sig långt bort i horisonten. Som ett strålkastarljus på en bil en mörk sommarkväll eller mörk vinterkväll. Känn att du slappnar av dina käkar. Kanske till och med öppna munnen. Vi fortsätter en stund till. Långa, djupa, jämna andetag. Öppna upp i halsen. Så kompletta andetag, jag bara känner att du klarar av. Ljuskäglan som tänds och kastas ut i oändligheten. Du avslutar nu genom att nästa gång du andas in och sen håller du andan så länge som det känns bekvämt för dig. Alltså du andas in, håller andan så länge det känns bekvämt för dig. Ljuset är tänt på toppen av huvudet. Du håller andan. När du känner att du inte orkar hålla andan längre sjunker du bara långsamt ner och vilar på rygg. Och samma sak här. Ta det försiktigt när du kommer ner. Landa mjukt och försiktigt. Och sträck ut på rygg i dödsstilla positionen. Armarna isär, handflatorna upp mot taket. Benen isär. Fokus i tredje ögat. Några långa djupa andetag här och bara fullständigt slappna av.
och du andas in. Andas ut. Vi kommer upp. Sätter oss i lätt meditationsställning. Dags att ta hjälp av lite ljud. Ljudet om som vi kommer att vibrera. Så vi kommer och sätter oss. Ryggen är rak, nacken är sträckt. Fläta samman dina fingrar. Tumspetsarna möter varandra. Bara släpp ner det här. Fokus i tredje ögat. Andas in och vi börjar ånga tills jag säger till. Ång. Där låter vi det sista ånget klinga ut i tystnad. Nu för nu ihop dina handflator, pressar dem mot varandra, pressar tummarna in mot bröstbenet vi sitter. I det här som kallas för bönemudra, tummarna in mot bröstbenet. Flytta ditt fokus ner till området där tummarna möter bröstbenet. Andas långa djupa andetag. Och bara sitt i stillhet. Mentala fokus är nu nere där tummarna möter bröstbenet, mitt i bröstkorgen, det som vi kallar för hjärtats energicentrum inom yogan. Långa djupa andetag. Andas in, magen faller fram.
Andas ut, magen sjunker in. Börja nu gnugga dina händer. Varsågod, börja gnugga händerna. Handpaten om varandra. Vi sitter kvar i ställningen. Du andas långa djupa andetag. Bygger upp energi, bygger upp friktion, bygger upp värme. Fortsätter att gnugga våra händer. I övrigt avslappnade ansiktsmuskler och käkar. Rygg rak, nacke sträck. Hakan in. Vi gnuggar på. Alldeles strax gå vidare nästa sekvens. Vi ska leka lite grann med energin som vi har byggt upp och skapar. Se på vilket sätt vi upplever den. Vi utforskar det enklast genom att koppla på ett litet leende på läpparna. Pusta på dig själv att le lite grann. Vi stannar upp. Gnuggande handflatorna, drar nu isär framför hjärtats energicentrum. Dra isär så du har ungefär 10 cm isär. Håll där. Håll ditt lilla leende på läpparna. Känn och upplev flödet, situationen mellan händerna. Bara lek lite grann, för ihop dina händer. Dra isär, bara någon millimeter ihop, millimeter isär. Känn och upplev tomrummet, området mellan dina händer. Andas långa djupa andetag. Och bara sitt. Känn och upplev energin. Känn och upplev tomrummet mellan dina händer. Med ett litet leende på läpparna.
nu vidare till nästa sekvens. Vi sitter kvar i lätt meditationsställning, men nu vänder, nu vrider nu om så att höger hand vänder sig ner mot golvet, vänster hand vänder sig upp mot taket och möter varandra. Möter varandra, du kupar lätt dina händer. Ungefär som om du skulle hålla en boll eller ett klot, du håller det framför ditt hjärta. Nästa gång du andas ut, känner du ut andningsluften, liksom dansar ner. Fångas upp mellan dina händer och bildar ett klot av ljus. Varje andetag du andas ut kan du känna att likt nästan ett vattenfall, den här energin från utandningen faller ner, fångas ut mellan dina händer, blir det här klotet som fylls på med energi för varje utandning. Och det här klotet av energi mellan dina händer vibrerar, roterar, expandera. Glöder och gnistrar på det sätt som du väljer att föreställa dig energin. Klotet växer för varje andetag. Du har kvar ditt lilla leende på läpparna. Energin växer sig allt starkare och starkare, nästan som att du skulle hålla en liten sol eller en planet eller en galax eller vad som helst som du föreställer dig mellan dina händer av energi. Sakta vrider vi nu händerna mot bröstkorgen. Vi för in detta klot in i våran kropp. Händerna närmar sig din kropp. Höger hand vilar kvar mitt i bröstkorgen. Vänster hand kommer loss. För vänster hand bakom ryggen. Vänster hands rygg, alltså handryggen, lyfter vi upp mot din egen rygg. Om möjligt kommer du ända upp så du kan möta den främre handen. Samma höjd där du så högt du kommer. Härifrån sitter vi nu och börjar ända andas. Hälla på en liten stund till. Och vi andas in. Andas ut. Kom försiktigt loss med våra händer. Ta hand om det som behövs tas hand om. Rulla axlar, skaka armar, sträck ut ben, vifta på tår. Gör det som du behöver göra. Behåll uppmärksamhet och fokus i dig själv. Vi kommer sedan att avsluta sittandes i lätt meditationsställning. Ryggen rak, nacken sträckt, händerna vilar på knäna, tummen mot pekfingern och vi bara sitter. Stillhet. Andas långa djupa andetag. Känner hur det känns just nu. Kropp och sinne.
Och även här kan du måla upp din affirmation eller intention för dagen. Och där kan du släppa taget om den. Du kan aldrig sitta kvar en stund efteråt om du har möjlighet. Annars är det nu dags att runda av tillsammans. Föra upp handflatorna för tummarna in mot bröstbenet. Måtte solen länge skina på dig. All kärlek omger dig. Och det klara ljuset inom dig. Leda din väg. Och nu tre långa sattna och vi andas in för att börja. Sat Nam, Sat Nam, Sat Nam. Och jag andas in. Andas ut. Böga bak attacken i själv. Och välkommen tillbaks upp. Tusen tack för denna morgon. Vi har gjort yogapasset för kreativitet igen. Imorgon gör vi samma sak. Du vet om att du är fantastisk. Syns vi imorgon igen. Hej.